i handen. Snyggt med att ha det med bra kul. Så det är bara rakt över. Är det givet att centrum liksom? In action. Ja, jäklar. Autostrad. Rak eller sned? Rak. Ja. Magnet. Mhm, mhm. Sitta. Ja. Ja, det är så det ska se ut. Specialverktyg. Sen så viker man dekalen på mitten, viker det över, lägger ner och ja, det är precis. Jäklar. Det är inte bra klubb. Jag får ju med på plastkast. Så var det så här. Men gud. Grejen är att jag har försökt med det där en gång hemma, du vet, att sätta på så här dekaler på köksskåp. Aha. Jag skämtar inte, så där enkelt var det inte, utan det blev så luftbubblor. Du får ringa nästa gång då. Ja, vi får göra det. Det är spateln och den här magneten som ligger. Ja. Nej, jag tror att det sitter i hantverkarens hand. Ja, det gör det. Precis.